Tjena och välkommen till Kurrebergs YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi ska köra lite fulöl, inte alla på en gång, utan vi kör en serie av fulöl. Jag kommer börja med Sofiero. Sen tror jag att jag kommer köra en Falcon. Och sen så kommer väl en Norrlands guld. Och sen möjligtvis den här Stockholm Beer Festival-ölen. Och så kommer jag köra, sist men inte minst, en Mariestad. Eller så kommer det bli en annan ordning. Oavsett så kommer jag försöka dricka alla efter varandra, så att jag inte tappar smakerna. Och så på slutet så kommer vi ta reda på vilken faktiskt som är godast. Men det vet vi efter avsnitt 5 då. 1, 2, 3, 4, 5, precis. Men, idag ska vi köra de här tre. De här tre kan jag tänka mig är riktiga såna här. Alla har väl druckit någon av de här tre. Jag minns att jag har druckit Sofiero för över 10 år sedan. Jag var, eller mer än 10 år sedan. 15 år sedan. Jag är 36 idag. Så att när jag var 21, då drack jag Sofiero. Jag gick på fotbollsmatcher, jag drack Sofiero. Norrlands guld upptäckte jag också då på den tiden. Och jag tyckte Norrlands guld var godare på den tiden. Men jag drack ju inte så jättemycket öl på den tiden. Så man tyckte att en öl var god och resten var skit. Det var inte gott helt enkelt. Idag har jag ju andra smaklökar. Idag kan jag uppskatta en bäska och sånt där på ett annat sätt. Sen är det Falcon. Den har jag faktiskt aldrig testat. Stockholm Beer Festival har jag ju testat. Så vi kör igång. Sofiero. Vad är det för typ av öl? Jo, det är en svensk öl. Tillverkad i Sverige. Men den är väl i någon form av tysk pilsnerstil. Den kostar väldigt lite pengar. Jag tror att det här är den billigaste av alla dessa ölen som jag har här. Den här kostar 8,90 plus pant då, så att precis under 10 kronan med pant och allt det där. Bäst före, vad står det? 3 juni 2023. Ja, nej men fan, vi öppnar upp den här och ser hur den här smakar. Kommer jag tycka att den är skit eller kommer den smaka gott? Jag vet inte. Burken är trevlig. Glas, häll vi upp. Fan alltså, jag kommer inte ens ihåg hur man smakade. Men jag kan tänka mig idag. Idag har jag blivit en riktig lagerdrickare. Jag tycker det är nice. Sådär. Alltså det ser ju fin ut i glaset. Riktigt fin ut i glaset. Det är ju en bra skumkrona på den där. Väldigt klar i färgen. Vit skumkrona. Bubblor. Inte för mycket bubblor dock. Den har liksom, den har ju mycket bubblor, men alltså jag tycker den är ändå låg till medelkolsyrad för att vara en sån här burköl. De brukar vara maxad med bubblor. Jättebra skumkrona ändå. Och Sofiero, det är Kopparbergs ägt. Det ägs utav Kopparbergs bryggeri. Jag tror att det står här. Kopparbergs bryggeri. Så det är Kopparberg som äger det här bryggeriet. De köpte väl upp dem. Typ till exempel som, alltså bara för att det är Kopparbergs bryggeri så betyder inte att det behöver vara dålig öl. Det är typ som Spendrups. Spendrups, de gör ju så mycket grejer förutom öl. De gör ju läsksider, drycker av olika slag, julmuster. De äger till och med Gotlands bryggeri. Ni förstår. Spendrups äger alltså via aktier. Så det är Gotlands bryggeri aktiebolag. Så de äger liksom majoriteten av aktierna där. Så de äger i princip det. Men i alla fall, den ser fin ut. Humlesorterna som finns i den här, det är tyska humlen. Det är Perle, Aurora, Hallertau och Mittelfjur. That's it. Vi kör. Doftar. Det doftar ju som, är det här gott ens, tänkte jag. Är det här ens gott? Alltså det doftar ändå lite lätt fruktigt. Friska toner. Men mycket malt. Mycket malt. Här satsar man på malt. Folk gillar malt. Så om man gillar mycket malt, köp en billig öl. Där får du mycket malt. Och ibland brukar jag sakna mycket malt i
de dyrare pilsner. Jag kan köpa en pilsner för 25 spänn. Jag tycker det fattas malt. Här har vi mycket malt. Det blir nästan lite honung över det hela, men ändå inte. Det blir mycket malt. Söt malt. Med lite citrus. Ja, men vi dyker in och ser hur den här smakar. Skål allesammans, kommer in på 5,2%. Första ölen idag. I med allt. Skål! Jag undrar kanske varför jag är tyst. Det undrar jag också. Jag undrar varför jag är tyst. Jag vet inte. Eller jo, jag vet. Jag tror att jag förväntade mig att den här skulle vara sämre än den var. Jag tror att det är på grund av att jag vågar inte erkänna det, men jag tror att jag gillar den här. Det är sjukt. Jag gillar det här. Men det här är jag. Det här är min ölkanal. Allting behöver inte handla om värsta ölen, värsta PK-skiten, ölen, ni vet. Och det är just nu. Allting ska smaka mango. Och sen den där körsbären där på toppen. Så, nej, nej, nej. Det här är jag. När jag var yngre. Jag kunde tycka att en sån här är god. Men ni vet ju själva. Man kunde dra i sig 10 stycken. Eller hur? Man kunde dra i sig 10 stycken. Det hände. Det hände ibland, någon gång. Fotbollsmatch eller någon skit. Men det var inte gott. En var gott, två var gott. Resten var aldrig gott. Men man kunde ingenting om öl då. Den har ganska bra skum, tycker jag. Bubblorna sitter ganska bra. Den är väldigt frisk. Beskan är förvånansvärt skön på den här. Beskan är inte så dålig som jag trodde faktiskt. Och jag trodde inte att den här ölen skulle smaka så här. Jag trodde fan att den skulle vara sämre. Jag borde fan ha testat de här fulölen innan jag började med alla finölen. För att nu blir det lite så här, oj. Som sagt, mycket malt, men jag tycker det smakar gott. Den är inte för söt. Den har sötma. Den har mycket malt. Den är jättetråkig. Man vill inte dricka hur mycket av den här som helst egentligen, för att det bara är så. Men ändå så kan man dricka den här till allt. Du kan dricka den till maten. Du kan dricka den socialt. Dricka den när du kollar på fotboll. Jag har för mig att den här har vunnit en pris någon gång i sina dagar. I typ San Diego, att den fick silver 2003 eller 2004. Så fick den här faktiskt ett pris. Saken är, har den här ändrats i recept? I don't know. Men jag blir förvånad att den här faktiskt är godare än vad jag trodde att den skulle vara. Jag trodde att de här skulle smaka piss, råtta. En och en halv, en 75. Men det är inte det. Jag tycker det här är en bra standard skitbillig öl som smakar skit men ändå är god. Det går ner. Den går ner. Alltså den smakar inte skit. Det gör den inte. Jag tycker faktiskt den är rätt god. Jag lovar er. Jag har druckit ibland Stigbergets vanliga pilsner eller Dugges pilsner eller såna här större bryggerier som har gjort en sån här typ öl. Men den kostar typ 20 spänn, 23 spänn, 25 spänn. Helt i onödan. Köp en Sofiero istället. Sofiero, 5,2% kommer den här in på. Den dricks bra. Jag tycker om den här. Den kommer definitivt få godkänt av mig.
Och jag tycker ändå inte att jag får in en alkoholsmak. Jag trodde att jag skulle få det. Men det är kanske den där Sofiero extra strongen man får det. Men när jag var yngre så tyckte jag att bäskan på den här var typ alkoholsmaken på den här. Men jag tyckte om bäskan på den här. Den har bra bäska. Nu undrar jag, ska den få en trea? Ja, jag tror fan det. Tyvärr. Jag kommer nog ge den här en trea. Helt sjukt. Men kom ihåg, jag sätter alltid mina betyg utifrån vilken grupp det här är. Det här är ju lagerkategorin. Så jag jämför nu bara med andra lager. Jag jämför inte med stout, deepa eller konstiga iporna. Utan jag jämför bara med andra lager. Men lager är en jättestor kategori. Så att ni vet. Vi har lageröl. Men lager är liksom kellerbier, svickel, mörklager. Dunkel är också en form av lager. Men det här, ni fattar, lager är en stor kategori. Men jag kommer nog fan ändå sätta en... Alltså jag tyckte ändå om det. Ja, men den här är... Alltså den här är frisk alltså. Den är frisk med relativt medelstor bäska. Och bäskan är det som är den godaste i den här. Men jag vill ge den 2,75, men jag ska inte göra det. Men nu blir jag så här, shit! Vad kommer jag ge de här andra då som jag hade högre förhoppningar på? Jag har ganska hög förhoppning på den här. Den här tror jag att jag kommer ge högst av de här alla. Den här tror jag att jag kan ge ganska högt. För jag minns att jag drack rätt mycket av den här för typ 15 år sedan. Falcon har ingen aning av. Mariestad är en sån där... jag har druckit en hel del av den. Men jag minns att den är jävligt söt. Men vet ni vad? Jag ger fan den här en... Jag ger den en trea. Det får bli det. 3 av 5. Välgodkänt minus minus. Sån är jag. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Ha det bra där, så ses vi igen. Skål.